Ja, ända sedan det här programmet började för tio år sedan, vi firar ju tio år idag och den här säsongen, så har vi haft teman av olika slag, där vi har tittat närmare på olika ämnen. Och nu Den här veckans tema är någonting som alla drabbas av på ett eller annat sätt, som anhörig, direkt eller på något annat sätt, vän eller någon annan person som står en nära. Och Det är cancer. Vi har döpt det här temat till Efter För Varje år får närmare 60, personer i Sverige, 60 000 personer i Sverige ett cancerbesked. Fler än 60 blir idag botade och många andra kan leva vidare med cancer som en kronisk sjukdom. Men även om en kropp blir frisk så hamnar man ofta med cancer som lever kvar i huvudet. Och hur är det då att leva efter cancer? Vad blir det för liv man lever då? Vi ska jag få möta en ung person, Isak Eliasson, som gick ut på Facebook och berättade att han hade fått testikelcancer, blev botad det är man bra på idag, och sen började ett nytt svårt liv. Och det ska han få berätta om här. Välkommen hit, Isak. Du fick massor med respons när du gick ut med det här Facebook-inlägget. Mm. Du var 24 år, sedan och det här 24 år gammal, och det här är ett och ett halvt år sedan. Yes. Och då fick du det här beskedet. Mm. En sån ung person som står på tröskeln liksom till sitt liv, med mm. relationer och allt. Det där. det mm. Kommer du ihåg hur du reagerade? Ja, jag blev ju chockad. Mm. Blev jättechockad. Det kommer lite från ingenstans, ett sånt besked. även om man kan misstänka att man har cancer. Ehm, för kanske. Det här är testikelcancer. Hur misstänkte du det? Vad hade du för symptom? Ehm, Jag hade ju en tumör i testikeln, så jag kunde ju känna en förhårdnad och en knöl. Ja. Ehm, men eftersom att jag är sexuellt aktiv och var där då också ja. så misstänkte jag först att det kunde vara någonting annat. till exempel klamydia och då kan man få en svullen bit i stickeln. Mm. Så det finns ju andra saker det kan vara också, man kan ha vred och sådär. så, där, så att det tog ett tag innan jag kom rätt, innan jag låtsades rätt i vården också, mm. så att innan jag fick det här. Så det, får så. du då eh, ett cancerbesked? Mm. Hur reagerar du då eh, då? Min, hela min värld rasade samman. Mm. Jag satt För många mitt... förknippar ju det med nu dör jag. Ja. Ver verkligen. Och även fast det första läkarna säger är så här, vänta vänta vänta. det här är jättebra prognos, mm. Det här är den bästa cancersorten man kan få. En konstig formulering också. att få. Mm. Men verkligen. Cancer förknippar man med död. Mm. Och Det gjorde jag också. Och Jag hade inte någon anhörig som hade drabbats knappt. Jag hade lite vänner, och så där, men, men det hade inte funnits i min värld, så nära. Så att det var verkligen en chock. Mm. Levde du i en relation? Faktiskt inte just då Nej. inte. För då tänker man ju också kanske hur ska det gå för mig nu? Ja. Mm. Men du gick igenom en behandling mm. med cellgifter och allt möjligt sånt där. Precis. Först så opererade man bort eh, testick, eh, ja, själva, alltså knölen och testicken. Den tumören. Ja, ja, exakt. Hela testicken då. Man har ju två så då tar mm. man bort ena. Eh, och sen så fick jag cellgifter för att det hade hunnit sprida sig i kroppen. Mm. Och sen därefter så gjorde man en, en stor bukoperation då man tog bort de restar av de tumörer som man hade eh, hittat. Ja, mm. och sen var jag färdig. Men det låter som en stor behandling. Ja, det var ett ganska stort projekt tills det var klart. Det mm. tog ungefär ett halvår från diagnos till... Hur mådde du under den tiden? Då var du omhändertagen av sjukvården på mm. olika sätt. Mm. Nej, men det är ju en akut... Eh, Sjukdom. Alltså, sjukdomstiden är väldigt mörk, eller det var väldigt mörkt för mig. Man påverkas ju också väldigt mycket av cellgifterna, mm. ens humör eftersom att det liksom slår ut lite i hela kroppen. Mm. Så jag mådde jättedåligt, verkligen. Mm. Fruktansvärt dåligt. Men det är, precis som läkarna sa, att det är en bra prognos mm. idag mm. på testikelcancer. Mm. Och eh, bättre ju tidigare man kommer, förstås. Men, för, mm. du, för Där hade det spridits ändå. Och sen <coughs> så var du färdigbehandlad. Och, eh, hej då, sa sjukvården adjö, och mm. nu är du frisk. Mm. Men då, har du skrivit på Facebook, Då började ett annat svårt liv. Ja, absolut. Um, helt plötsligt så skulle jag börja skolan igen. Helt plötsligt så skulle jag prestera, jag skulle börja gå och träna jag skulle börja träffa vänner, precis som vanligt. mitt hår började växa ut, jag kunde börja dejta. Mm. Jag fick tillbaka hela mitt liv, precis som det var innan, mm. på ytan. Men här inne så är det verkligen annorlunda. att man... man Tänker mycket på andra saker som man inte tänkte på innan. Mm. Till exempel tänker jag jättemycket på döden. <laughs> och vad jag ska det. göra med mitt liv. Ja. Och att mitt liv ska vara meningsfullt. Så att det finns väldigt positiva och negativa aspekter mm. av att ha varit sjuk. Och så träffade du en partner. Mm. Och blev kär och berättade om ditt liv. Och då går du ut som modigt på, på Facebook också och beskriver att du kom nya problem. Mm. Ja, precis. Det här med sexuell samlevnad är ju ofta då och har för mig varit lite besvärligt. Så att jag måste egentligen använda medicin för att kunna få den biten att fungera mm. på ett bra sätt. Och i min ålder så är det kanske lite svårt att vänja sig vid det, eller det var det för mig. Var det skämt att berätta? Alltså... Ja och nej. för att Det är inte mitt fel att jag har fått cancer. Så att man kan känna en skam, men sen måste man bearbeta den och bearbeta fundera på varför. känner jag så här. Mm. Det är inte mitt fel att jag har fått cancer. det är är inte mitt fel att, att min kropp är annorlunda. Så Varför ska jag skämmas? Men, men du, är här, jag vet att du, du skrev att du har fått omvärdera din identitet. Mm. För en, mm. en ung kille i 25-årsåldern är ju sex något som liksom tillhör en stor del av livet. Mm. Och det fick du titta på dig själv på ett annat sätt? Ja, min självbild centrerade nog ganska mycket kring den här ungdomsbilden, att mm. jag är ung och fräsch och jag kan ligga och du vet, mm. allt är som det ska. Och när, när, när mycket av det förändras så, så tvingas man ganska tidigt att fundera på att det finns andra saker som, som jag är bra mm. på, det finns andra saker som jag tillför i en relation också. Att Det handlar inte bara om, om dem, de bitarna. Men jag kan ju ha sex. Det är inte så farligt för mig. Men Du är tvungen att använda medicin. Viagra, är det som ja, du, och det får du bekosta själv. Ja, Det finns inte i högkostnadsskyddet, Nej. men det finns i olika preparat. Så att Just Viagra finns det generiska läkemedel. Mm. Så att Det är samma preparat. Men det är med en 100 lappar Ja, 100–200 för 12 sex-tolv tabletter. Ja, 6, 12 tabletter. Du pluggar också till psykolog, så det här är frågor som intresserar dig, mm. förstår jag. Mm. Mår du bra idag skulle du säga det? Eller är det fortfarande så att du har den här tankarna på döden, det här mörkret i dig? Jag tänker att livet är väldigt komplext. Att säga att jag mår bra det är liksom en väldigt förenkling. Mm. Jag skulle säga att jag mår väldigt bra och jag mår väldigt dåligt om vartannat. Mm. Det är nog så livet är för många. Mm. Uh, så att Det är jättesvårt att säga att jag bara mår bra eller mår dåligt, men jag mår absolut bättre nu. Men det låter som att du hade, kanske hade mått ännu bättre om du fått hjälp direkt med att absolut. det här också kunde hända. Ja. Jag har bjudit in Stefan Arver som är androlog, det vill säga läraren om män. Mm. På grekiska. Alltså, du arbetar, arbetar just med, med män och, for, och forskar och tittar på, träffar många män. Vad tänker du när du hör den här berättelsen? Bra prognos, färdigbehandlad, du är frisk, du ska vara tacksam lägger jag till. och så, är, och så hamnar man i en ny svår situation. Mm. <här> när jag började, <här> började fungera som läkare då var testikelcancer i stort sett lika med att man dog. Mm -hmm. Hur länge sen är det? Då? Och, ja, det var ju då i början på 70-talet. Mm -hmm. på 70-talet. Och Sen kom en revolution, och, och det var ju naturligtvis alla väldigt glada över. Alltså, mm -hmm. Och Sen så förstår vi så småningom att ja, men det finns ett liv efteråt också. Det är inte bara att man ska överleva. Och Det här gäller ju många cancerformer där vi har effektiv, väldigt... Eh, tung behandling som då ger effekter senare. Men vi har personer som överlever det här och kan återgå till, eh, till något liv. Och då får vi försöka se till vad kan vi kan göra för att kanske förhindra de här skadorna. Vad kan vi göra för att underlätta och hur kan vi alltså hjälpa till? I Förbereda, att... kanske. också. Mm. Även det. Mm. Men att liksom, man är i en ny situation. Hur hanterar jag den? Hur ser mitt liv ut? Vad har jag för möjligheter Vad och inte? för möjligheter? Eh, och Just eh, när man är i 20–30-årsåldern, i din ålder, eh, då är ju livet oändligt. Eh, man är odödlig och allting ska fungera, och så kommer en sån här smäll eh, som... Plötsligt vänder upp och ner. på saker och ting. saker mm. Som ofta drabbar just yngre. Testikelcancer är ju speciell. Då, i och med att eh, är det är medfödd cancer. faktiskt. Mm. De här cellerna finns redan från början eh, men eh, aktiveras då inte förrän efter puberteten. Mm. Så dyker sjukdomen upp någon gång mellan 20 och 40 år i stort sett alla sjukdomar mm. eh, och, eh, ungefär 300 unga män då, av de 50 000 som föds per år som drabbas av det här. Du har med dig planscher. Det här, för det är viktigt att man kommer i tid. Det är en väldigt viktig sak. Då, för, för då kan man slippa undan till exempel cellgiftsbehandling eller strålbehandling mm. operation, vilket du förstås ställer till ytterligare risker för senkomplikationer. Men jag tänkte direkt på hur kvinnor uppmanas att känna på sina bröst Ska män känna på sina testiklar och, och se om det känns konstigt eller normalt? Eller att, lära att lära känna, känna sina testiklar skulle jag säga, det, det är jätteviktigt, och det är väldigt enkelt. Mm. Det ger en hel del information, och en del onödiga åkommet skulle kunna upptäckas tidigare förutom testikelcancer. Och då är det något avvikande man känner som man ja. ska kolla upp. Mm. Och testiklarna hänger utanför kroppen i normala fall. Och gör de inte det då är det definitivt något som är fel. Men om man tvättar sig och duschar sig varje dag kanske så har man ju testiklarna i handen och kan man gärna känna på dem. Och de ligger här nere i pungen. Testiklarna är... är Eh, ungefär som ett plommon i konsistensen. Mjuk, jämn, fin yta. Lite gärna motstånd när man trycker på, det. Eh, trycker på den. försiktigt. Så, det här kan man ju känna igen. Och vid testikelcancer är det ett av eh, de tecknen det att det plötsligt blir hårt. Det finns knölar. Och kanske också att testikeln ökar i storlek. Så det är viktigt att skilja testikeln ifrån de andra grejerna som finns där i utgångspunkten, mm. Och Det kan man eh, enkelt lära sig att känna. Det här är testikeln, mm. det här är bitestikeln Så behöver man inte gå och fundera på, som du gjorde till exempel, att det här är en bitestikel i inflammation. Säga, det här sitter i testikeln. En man går ju inte lika ofta till en androlog som kvinnor och går till en gynekolog, kan jag tänka mig. Nej, då skulle kön bli lång för det finns väldigt få andra ja. gånger. Men eh, tyvärr är det ju så att män konfronteras inte med sjukvård, särskilt eh, på något regelbundet eller för ett bestämt sätt. Eh, här skulle man kunna lyfta fram en sak som är viktig, som hoppas över, och det är män som då har. Eh, tillsammans med partnern svårt att få barn. som har avvikelser I spermaprovet i den gruppen så finns det en överrepresentation av personer med testikelcancer. Så att de männen som har då störningar i testikelfunktionen som gör att man har svårt att få barn, de bör genomgå en undersökning. och Man bör undersöka testiklarna. I idag görs det i väldigt liten omfattning. Mm. Du frös ner sperma. Så att du... ja. För Det gör man i säkerhets skull. Det går mm. att få barn även efter en sån här mm. alltså för en mm. att Du skulle kunna ha det, det om, när du vill mm. skaffa barn. Mm. Mm. Jag skulle också vilja fråga dig, eftersom det handlar väldigt mycket om det som händer efter behandling. Här har du en bild. vi kanske Ska visa den först? Är det så här man ska göra? Så här, så här kan man göra. Så att, om man nu står i duschen eller badrummet vad man är, så tar man testick, pungen i handen och så känner man efter. Här är vänster testikel, här är höger. Testicken. och lär sig känna hur, de, hur stora de är. Och de är av storleken ungefär som ett plommon. Är de väldigt små, så att de är som en, en hasselnöt eller en valnöt är det som man bör, eh, bör få undersökt ytterligare. Och gör man det regelbundet så är det då man upptäcker, då upptäcker om det är man. något som inte känns normalt. Precis. Mm, då bör man söka hjälp. Och kan man göra varje dag. Kostar ja. ingenting. Mm. Gör du det? Absolut. Mm. För du vet konsekvenserna om man ja. går för sent. Men jag skulle vilja återvända till dig. För du fick ju så enorm respons. Det var många mm. som mm. kände igen sig. För det är ju så många som drabbas av cancer och det här mm. tomrummet som uppstår efteråt. Ja. Vad va, va är ditt bästa råd? Vad har du gjort som har varit bra efteråt? Oj, vilken svår fråga. Det känns som att man jobbar mycket med sig själv, och då kan det vara svårt att plocka ut exakt vad man gör. Men jag pratar jättemycket om hur jag mår. Mm. Det tror jag är jätteviktigt. Det är verkligen något som är betydelsefullt för mig. Det är därför jag skrev det här också, för att jag behöver dela med mig av mina känslor och mina tankar. Och det är många som inte är vana att göra det. Och Vi kanske inte uppmuntrar varandra att göra det. Att, att prata om de här svåra sakerna. Att våga och det prata finns om... ju skam och sånt som ja. gör att man kanske inte pratar ja. om det. Eller varför, ja, varför ska någon annan behöva ta mina, eller höra om mina mm -hmm. problem? Men vi finns ju här för varandra. Alltså mm. det är ju så grundläggande. Vi är ju Vad får du för när du pratar om bemötande? Finns det ja. de som backar? Och tycker det här påminner om... En del tycker jag att jag får ångest själva av att det kan hända mig. Absolut. Men samtidigt... Jag, jag, jag väljer väl... Vilka jag umgås med mm. på något vis. Och för mig är det ett bra sätt att se vilka människor jag vill ha i mitt liv. Mm. Är det människor som kan prata om sådana här saker och hantera det här. Då är det betydelsefulla människor. För du har sagt själv att du har mognat väldigt under den här tiden. <laughs> jämfört med jämnåriga. Det låter ju lite omoget kanske att säga själv att man har mognat. Men det är min känsla att jag ja. att det har hänt mycket. Mm. Helt enkelt, men du, är nätverk och så, att träffa ja. andra som är drabbade... Ja. Är det en del tycker det är bra, andra mm. vill absolut inte göra det. Ja, men jag tycker att det är jättebra. Mm. Och Nu finns det ju en bra organisation för unga i Sverige, som mm. heter Ung Cancer mm. som jag gick med i direkt när jag fick mitt besked. Mm, och där har har du mött andra som har samma sak. Ja. så att Det mm. har varit väldigt värdefullt. Men de här pengarna som man måste lä lägga ut för att ha sex, vad säger du om det? All det här tycker jag är skamligt. Det är skamligt. Det här var en lång rättsprocess som till slut avgjordes av Regeringsrätten, som sa att nej, doktorer kan inte kan ställa den här diagnosen och därför blir det inte rabatterat. Vilket ju är en, en logisk saltomatar av monumental format. Och när Det får bli sista ordet. Vi får kämpa för det ihop. Tack för att du kom hit, Isak, och, Beretta, och tack så mycket för den viktiga informationen.